Tjena, tjena. Tjena, Lisara. Ja. Grattis. Tack så jättemycket. Är du glad? Jag är sjukt glad. Jag förstår det. Hur kändes det? Det var en jättesjuk känsla. Jag är jättenöjd med mitt framträdande och jag hade världens största stöd. Verkligen. Verkligen. Vad händer ikväll? Du kommer ju gå på fest nu, va? Mm, precis. Och hur ska du nu... Nu har du 2 veckor. Så nu ska du ladda om. Ska du gå till skolan och... Ja, precis. Jag är i skolan, men jag ska vila lite och sen bara förbättra min... Ja, min performance. Hur går det liksom skolarbete? Kan du tänka på skolarbete? Nej, alltså, jag har glömt skolan, typ. Ja. Nu när jag har stått... Alltså, men nu när jag kommer tillbaka, då kommer det vara press. Vi gjorde en publikundersökning igår. Och läste du den? Ja, det var jättesjukt. Ja. De hade ju rätt också. Ja, det är galet alltså. Så det är jättekul. Men vi kommer snart bli utslängda härifrån. Men vi vill bara gratulera dig. Tack. Och lycka till. Tack så jättemycket. Och så, vi tror på dig. Stjärna är född. Tack. Ha det bra nu. Ha det bra. Tack.